Era reflektioner efter dagens seminarium? Ja, det jag kanske mest tog till mig var att hållbarhetsfrågan trots allt verkar vara fortsatt högt upp på agendan trots då, jag menar, många ekonomiska utmaningar för många företag. Jag funderar på den reflektionen som vi fick från Günther här, att det är viktigt för företagen att bestämma sig för vilka utmaningar är det som faktiskt träffar oss och vilka kan vi kanske inte behöva lägga lika mycket energi på för att överleva och för att klara omställningsarbetet. Men att det finns också vissa utmaningar som ingen riktigt kan ducka för, utan vissa utmaningar som vi står inför träffar alla. Andreas, om vi står här igen om ett år, vilket företagarlandskap har vi då? Då har vi ett företagarlandskap, klimat som är lite bättre än idag. Men det beror inte på politikernas förtjänst, utan det handlar om makroekonomiska trender som jag tror kommer vara positiva. Att vi kommer ha lägre inflation, vi kommer sannolikt också ha lite lägre räntor, vilket är viktigt för många företag. Däremot så tror jag inte tyvärr att vi ska förvänta sig så mycket politiska åtgärder som underlättar. My, avslutningsvis då, hur ska företag agera nu för att vara fortsatt konkurrenskraftiga? Jag tror det är viktigt att förstå sitt sammanhang i varför bedriver jag ett företag eller varför har jag ett företag och vad är min påverkan på samhälle, på politiken och på ekonomin i stort. Vad är det för avtramp jag gör? Det är en konkurrensfördel, hitta konkurrensfördelen i det. Och sen tror jag att det är väldigt spännande att titta på vilka allianser, om vi nu inte ska sno varandras idéer, så vilka allianser och samarbete kan vi hitta för att skapa någonting som är ännu bättre imorgon än vad det är idag.